Då ska vi få höra om ett samspelsprojekt som drivs av Mälarenergi. Och det är Helena Olsén som är strategichef på Mälarenergi Elnät som ska berätta om det här projektet där man tittar på att använda batterier tillsammans med en laddstation för elbilar bland annat. Så varsågod Helena. Tack så mycket. Precis, Helena Olsén heter jag, är strategichef på Mälarenergi Elnät och projektledare för vårt samarbetsprojekt som vi driver tillsammans med Northvolt och som har fått beviljat stöd från Energimyndigheten i Samspel. Och det handlar om integrerade batterilager för att möjliggöra ett fossilfritt Sverige. Och Mälarenergi, vi verkar i västra Mälardalen, Västerås och västerut som är ett väldigt expansiv region. Så vi är nu 150 000 invånare och planerar att bli 230 000 fram till 2050. Och till det tillkommer ju bostäder som ska byggas, ungefär 1000 per år. Och så har vi ju elbussar som planeras, ny industri som vill etablera sig och befintlig industri som vill öka sin effekt. Och tittar vi på våra diskussioner som vi har med våra kunder och nya kunder så ser vi i vår effektprognos att vi kommer att öka med dubbelt fram till 2030. Och det här ställer ju såklart en del utmaningar med elnätet. Både att hantera den här effektfrågan och nätkapacitetsfrågan. Och det är klart, i vår strategi så ligger ju det att verkligen hantera det så att vi möjliggör vår regions expansion. Och i vår strategi ligger också att vi behöver samverka med andra för att kunna möjliggöra den här expansionen såklart. Vi behöver samverka med regionnät och Svenska kraftnät och med kommuner för de här mer traditionella investeringarna. Men för de här lite mer nya tekniken och nya lösningar och affärsmöjligheter så behöver vi samarbeta med andra. Och det här Northvolt kommer in i bilden. De har ju etablerat sitt Northvolt Lab i Västerås och vi fick till ett samarbete ganska precis snart efter det. Och drivkraften för oss i vårt samarbete handlar ju dels om att öka kompetensen såklart hos oss kring den nya tekniken, kring nya affärsmöjligheter. Och också titta på det här, men hur får vi riktigt hållbara lösningar så att vi kan hjälpa våra kunder? Då ska vi se om vi byter bild. Precis. Så vi startade här för 1,5 år sedan upp ett projekt där vi ska titta på just batterilösningar i vårt nät. Och vi började titta på var i vårt nät kan det här vara intressant. Och kom fram till att batteri kopplat till laddstation. Jätteintressant för att kunna kapa effekttoppar. Också intressant att titta på batterilager kopplat till en solcellsanläggning. Kanske på en bostadsrättsförening eller en företagsfastighet för att man ska kunna bli mer självförsörjande i sin elanvändning. Och också titta på våra industrier för att se hur vi kan kapa topparna där. Och det projektet vi började med var en laddstation på en stor evenemangsarena som heter Rocklunda i Västerås. Där har vi 8 stycken 22 kilovolts laddare och en snabbladdare på 50. Och vi tittade då utifrån verklig mätdata för att se hur vi skulle kunna sänka topparna. Och utefter det då så har Northvolt designat ett batterilager som möjliggör egentligen över 80% sänkning av effekttopparna. Och tanken är att vi ska kunna ligga på en väldigt jämn nivå på 10 kilowatt uttag från nätet. Så det är spännande. Där har vi
precis installerat faktiskt det batterilagret som har varit nere i Italien hos systemintegratören Rationi, som nu har kommit på plats och där de flesta testerna är klara och det batterilagret är nästan till redo för överlämning till oss på Mälarenergi. Väldigt spännande. Och om man tittar lite mer tekniskt på hur det ser ut så är det Northvolts Voltrack som man har i det här batterilagret. Det är 16 moduler i varje rack och i varje modul så är det 672 liksom ganska små cylindriska batterier. Så i vårt batterilager som står ute på Rocklunda just nu som är en ganska stor, den är 6x3 meter, så är det 21 504 stycken cylindriska batterier. Och effekten är 200 drygt kilowatt och energimängden ligger på ungefär 320 kilowattimmar. Så det här är spännande, precis på plats och nu ska vi börja validera effekten av det här då i vår laddstation. Så nästa projekt som vi planerar är mobila batterilager. Och där tittar vi på att kunna ha den i en företagsfastighet för att kunna koppla på olika nyttigheter och för att kunna undersöka affärsmöjligheter. Dels då för att kunna kanske vara ute hos en industri och kunna kapa effekttoppar. Kanske hos en fastighet för att kunna ta tillvara på den energi som de producerar själva i sin solcellsanläggning. Men också för att kunna titta på att använda dem för frekvensreglering. Så det vi tittar på då är deras Northvolts mobila batterilager som har en effekt på 250 kilowatt och energi på 245 kilowattimmar. Så det här projektet är precis liksom i sin linda. Vi ska påbörja signera avtal och påbörja projektet här under den här månaden är det tänkt. Och sen så har vi projektet som löper fram till slutet av juni nästa år. Så det är det vi har på gång med Northvolt, spännande projekt och det är ju fantastiskt roligt att se nu när Rocklunda batterilagret är på plats och faktiskt kunna börja validera effekten av det. Tack så mycket. Tack Helena, jättespännande. Alla 21 504 stycken små cylindriska batterier. Precis, ska börja verka nu. Ja. Ja. Men du var inne lite på det i början där med att Västerås ju ligger lite i riskzonen när det gäller just kapacitet och kapacitetsbrist. Tror du att den här typen av lösning med batterier kommer vara nödvändig för att kunna bygga ut laddinfrastrukturen i den takten vi behöver för elektrifiera transportsektorn i Mälardalen? Ja, men det vi tittar på nu är ju hur vi skulle kunna använda batterilager. Det vi ser är ju att det är väldigt intressant med batterilager hos våra kunder såklart så att man kan minska effektuttaget totalt sett. Och då är ju laddinfra en intressant del där vi tror att det skulle kunna göra bra nytta. Till exempel lite längre ut i nätet om vi vill ha laddning av elbussar där till exempel. Intressant. Så tänker jag att jag hinner med en fråga till här. Och det pratas ju ganska mycket om affärsmodeller relaterat till batterier. Det håller ju på att utvecklas, vilken roll vem ska ta och sådär. Hur ser Mälarenergi som koncern på sin roll när det gäller affären kring batterier? Jag förstår att det är tankearbete som pågår, men om du kan dela någonting. Ja, precis. Där funderas det just nu. Vi på Elnät har ju liksom jobbat med själva installationen av batterilaget, men kommer ju inte att äga själva lagret. Där tittar vi på, där har vi
en mer strategisk affärsutvecklingsavdelning på koncernen som tittar på möjligheterna kring affären. Och då är det ju, ja, som andra har pratat om tidigare, frekvensregleringen som är dels är intressant att se, liksom, titta lite närmare på. Ja, men då får jag tacka så jättemycket för den här pitchen och lycka till vidare med projektet. Tack så mycket. Tack.